Vi är glada att kunna presentera att vi har börjat jobba med en tillverkare av sensornoder från Frankrike som heter Ela Innovation. Och de tillverkar som ser extremt små sensornoder. De här sensornoderna tillverkade av ett tåligt plastmaterial har IP65 till IP68. En batterilivslängd på ett par år upp till 15-20 år. Och de här sensornoderna används då för att ta hand om en mätvärdesinstans. Till exempel den här då som kan mäta rörelsen. Vi har den här som kan mäta med en magnetkontakt om en ventil öppnas eller stängs till exempel. Och vi har den här tempnoden. Och alla de här sensorerna finns att läsa mer om på vår hemsida www.induo.com. Vi kommer att publicera ett antal filmer och mer information om det här under våren 2020. Så håll utkik. Och om du är nyfiken på mer så hör av dig till oss på 08 659 4300 så kan vi börja diskutera redan nu. Ha det gott. Tack och hej.